Ja, idag så har jag en lustig gynnare ifrån 1985. Och det här är Freddie Mercurys första soloskiva, Mr. Bad Guy. Och det här är en lustig skiva. Och handen på hjärtat, jag kan säga på en gång att den är inte speciellt bra. Den här skivan är förmodligen en av orsakerna till att Freddie Mercury aldrig riktigt drog jämnt med musikrecensenter. Och jag kan mycket väl tänka mig att skivan Hot Space som Queen gjorde 1982 är en annan orsak. Han har aldrig riktigt dragit jämnt med recensenter sedan dess. Och det är klart, ibland gör man bra saker och ibland gör man dåliga saker. Och musikrecensenter tycker väl att det här, det är roligare att berätta när det är riktigt dåligt. Och det här är riktigt dåligt. Och jag fascineras av hur en så kapabel sångare som Freddie Mercury ändå var nöjer sig med att göra halvmesyrer. Men jag tror också att det här, den här skivan Mr. Bad Guy från 1985 blev lite grann en veckaklocka. Vid genomlyssningen av den här skivan på CBS, man lyssnar alltså igenom skivan innan man släpper den, så valde Freddie Mercury själv att stänga av bandet efter halva och istället sätta på en opera. Han ville njuta av någonting bra. Första spåret, Let's Turn It On, ska jag nog föreställa någon form av gapig disco. Made in Heaven är inte jättedålig. Den har Queen spelat in igen sen på skivan Made in Heaven. I Was Born to Love You lika så. Fooling Around är rätt okej. Okay. Your Kind of Lover är sådär. Mr. Bad Guy har ett bra sound. Och det är väl den enda låten på den här skivan som har ett bra sound är Mr. Bad Guy. Där hade han lånat in en orkester och han bad dem, om jag minns rätt, spela alla de noter som de aldrig förr har spelat. Och det blev ett ganska roligt resultat då. Man-Made Paradise, dåligt. There Must Be More to Life Than This har en liten rolig historia i och med att han skrev den tillsammans med Michael Jackson. Men på grund av att relationen med Michael Jackson skar sig så slutade det med att han spelade in den själv. Living on My Own blev faktiskt en hit efter att Freddie hade dött 91. My Love Is Dangerous, inget vidare. Love Me Like There's No Tomorrow är egentligen inte jättedålig, men inte heller speciellt bra. Jag vill också säga att soundet på skivan överlag är ganska platt och ganska tunt. Så en fantastiskt bra sångare, men en dålig skiva. Om man istället är intresserad av Freddie Mercurys solo, då ska man ju först och främst titta på skivan Barcelona som han spelade in tillsammans med Montserrat Caballé 1988. Och då på ett annat bolag, för de gick alltså skilda vägar i och med att den här med CBS då, i och med att den här skivan sålde så dåligt som den gjorde. Sen är ju frågan, ska man köpa den här skivan? Ja, alltså det är ingenting att köpa på CD. Därför att musiken är ingenting att ha. Sen så är ju själva LP-skivan i originalpress, det är ju alltid rolig som ett samlarobjekt. Jag spelar den väldigt sällan i och med att den är så pass medioker som den ändå är. Så, Mr. Bad Guy med Freddie Mercury 1985.